Hej allihopa! Idag ska vi packa upp Lafranc Soft Pro, eller SP som det står. Jag har aldrig spelat med dem själv, men de ska vara liksom ett halvmjukt klot som är rostfritt behandlade. Det finns också ett set från Lafranc som heter SS som är rostfria, stainless steel, men det här ska bara vara rostfri behandlade. Så i videon kommer vi dels packa upp de här, kolla hur de känns när de är helt nya, testspela dem och sen ska vi göra ett rosttest, för det regnar idag. Så det passar ganska bra. Vi ska lämna dem ute i ett dygn och sen ska vi se hur de mår efter det. Om de är lika krispiga som de är när man köper dem. Så vi börjar. Det här är 74-700, det är det jag spelar själv med. Och räfflingen heter 5, står det här på. Men det är S här som jag är van vid. Så det är S faktiskt. Lite speciell räffling, jag gillar den. Vi kommer till det senare. När man köper de här så får man dem i en kartong. Ni ser bakom mig också, Lafranc har lite olika liksom, varianter, men det här är mest klassiska boxen som man känner igen från och bytt också. Hårdheten skriver de på de här kloten i ett mått som är HRC och då är det 39 som motsvarar 124 på liksom den gamla skalan. Där 110 är det mjukaste, 140 är det hårdaste man får spela med. Så de är halvmjuka ska de vara, semi-softball står det på, matt finish och karbonstål, alltså kolstål. Okej, hard chrome plated. Det är liksom ytan också. Inget konstigt att öppna den här. Fick ändå ta i lite grann. Ligger den så. Vi plockar ut klotet i mitten. Ja. Jag trodde de skulle vara lite halare. Jag är liksom inte en kille som vanligtvis har mycket handsvett. Men de här känns ändå bättre grepp än vad jag förväntade mig av ett rostfritt klot. Man får lite sånt garantikort, 3 års garanti på de här kloten, hög kvalitet. Lafranc har ändå varit med ett tag nu. De har gjort klot sedan början av 2000-talet och är minst sagt varma i kläderna. Semi-softball, samma som det står på framsidan. 3 klot. Räffling, jag ska sträcka mig fram. Ni ser här Lafranc SP. Vi har också vikten, registreringsnumret. Så man kan skilja på om man spelar med motståndare som har samma vikt och storlek. Så är det här ni kommer känna igen dem. Och sen står det också diametern på de här. Jag vet inte vad jag ska säga mycket mer än så. Kanske börja tävling, testa spela dem. Kör lite lägg, testa dem, känns när man skjuter. De är ändå soft i namnet. Man vet att soft black som är deras mjukaste klot, de är på 37 på den här skalan. Så de är liksom lite åt det mjukare hållet. De är under 120 i hårdhet. Och de här är alltså 124. Så vi testar dem tycker jag. Första skottet. Man vill alltid sätta någon fet träff då. Ja, det känns bra. Bra grepp trots att... lite het på sista. Greppet känns bra. Trots att de ska vara lite... inte så hala som jag hade hoppats. Eller trott. Hoppats. Det är ändå bra spin i den sista. Känns sköna. De känns fett sköna. Jag försöker pricka på järnet nu, men det är väldigt intressant att se när man blir kort också. Om de surfar eller om de liksom studsar upp. Ja, jag tror den sista skulle bli fet också. Okej, nu har jag kört några runder. Börjar ändå bli svettig, högt tempo. Positivt överraskad. Jag tänkte vi ska ställa oss där nära fönstret, ni kan se i närbild hur de är. För att ytan på klotet säger ganska mycket också om hur de kommer bli. Liksom mina favoritklot är ofta ganska mjuka och buckliga.
Och jag ser lite spår av det också. Men vi går dit bort så får ni se en närbild. Nu är de invigda. Vi har testat skjuta med dem och det känns bra. Soft Pro, som namnet heter. Jag tycker de lever upp till det. De är mjuka. Man ser det också på klotet hur det ser ut efter man har skjutit. Om det slits mycket, om det blir de här liksom klassiska små bucklorna i för att de har absorberat träffarna. Något som jag personligen gillar. Jag spelar mycket med Soft Black som också är mjuka från Lafranc och de blir väldigt buckliga efter ett tag. Vilket jag gillar. Man får bra grepp och det är ett bevis på att de kommer suga in träffarna. Jag fick samma feeling här och de var ju faktiskt inte så hala som jag hade trott att de var eftersom de är liksom rostskyddade som ni ser. Ja, positivt överraskad. Jag ska testa lägga lite mer om och vi ska filma några närbilder så ni får se också hur ytan ser ut efter att spela på de här väldigt tuffa banorna. Asfalt, stora stenar. Det är liksom, jag tror det här är de banorna som kanske sliter mest i hela världen. Men då får ni se i alla fall. Sen ska vi testa några lägg och efter det så blir det rostfri-testet ut i regnet. Okej, när det kommer till läggen. I och för sig är det viktigt vid skott också. Man vill ha bra grepp på dem. Så att det verkligen är med liksom fingertopparna. Lägger den här sista touchen. Att de bromsar upp. Nu är de uppe och slickar taket alltså. Det är typ så 1 millimeter ifrån nästan. 3 första känns bra. Nu har jag testat lägga med dem också. Jag tycker det är viktigt när man lägger att man får ett bra grepp på klotet och det fick jag verkligen med de här. Jag är inte van att spela med räfflingar heller och det hjälpte typ. Det känns ändå ganska bra med de här. Speciellt när de är nya. Men det är också, ska man jämföra dem med typ ett ATX kanske som är liksom det extremt dyraste, finaste läggarklotet som bara känns som spjut i luften. Går helt perfekt och bara toppen kontroll. Så de är inte riktigt där än. Men för det priset absolut superfina läggarklot också. Men jag tror det här är ett klot för dig som gillar att skjuta mycket. För de är verkligen mjuka. Nu ska vi se hur de klarar rosttestet. Nu är vi utanför Bolbar. Här är det precis regnat under dagen så att marken är blöt. Jag har ett par Match Plus i handen som inte är rostfria. Och de här är rostfri behandlade. Så jag vet inte om det är bara ytan när man köper dem som är behandlad. Men vi ska testa i alla fall och blöta ner dem. Sen lägger de uppe på vårt tak. Och imorgon så kollar vi om de har rostat. För den här borde i alla fall rosta. Vi har en vattenpöl bakom oss också så vi ska rulla den där. Men tänk att ni har spelat en helt blöt dag på banan i regnet. Okej, nu ska vi låta dem marinera 24 timmar här uppe på taket. Vi ställer dem här åt sidan så ingen råkar illa ut. Tillbaka uppe på taket, 24 timmar har gått. Vi ska kolla om de har rostat. När man kollar snabbt så ser man att så här, okej, miljön har ändå varit ganska så torr. Eftersom det fläktar och det regnar inget mer på kvällen. Så det är inte liksom, men vi kikar lite närmare ändå. De här Match Plusen, de ser ut som innan. Man ser bara att där de har legat mot liksom fuktigt, där de inte har torkat. Där är de ju i alla fall lite rostiga. Och de här nya kloten, Lafranc Soft Pro, de ser ut som innan. Sen då man ser skillnad på dem, men för att göra testet ännu lite tydligare så tror jag att vi måste typ kapsla in dem så att de ligger fuktigt. Vi ska hitta på något. Nu har vi skapat en riktigt rostig miljö, instängda i plastpåsar, blött och så salt. Så att det verkligen ska rosta. Se vad de går för. Till höger, jag har redan sett vad som börjar hända. Match Plus, erkända inte rostfria. Här, Soft Pro, som är rosttreatade. Men inte helt rostfria. Hur klarar de sig? Vi ska kika. Man ser ju bara igenom här att det är rost liksom. Så det är frågan om den rosten har smittat av sig på. Ni ser, ett rostigt klot. Så Soft Pro. Ja, det jag tror, om man kollar nära så ser man att där har blivit rispor från när vi spelade förut. Där har liksom det blivit ett hål i barriären typ. Så med tiden kommer de här säkert inte vara lika rostfria som de till exempel Lafranc SS och där. Men det finns ändå en liten yta som är behandlad som gör att den inte rostar lika mycket som till exempel Match Plus.